Här sitter jag med Niklas Bergman som har presenterat på fastighetsdagarna som arrangeras av Stockholm Corporate Finance. Hej Niklas. Hejsan. Ja. Hur kändes det där? Ja, men det kändes bra. Det är väl inte var dag man står så här för i live, men det behöver, vi behöver synas i Stockholm här, absolut. Ja, det är något som har kommit med noteringen. Ja, absolut. Mm. Det har varit mycket one-to-one-möte här i noteringen och grejer, men det har inte varit så mycket sådana här större. Det har ju varit corona och covid också. Så det... Ja, det är också, precis. Men det blir en ny sport för dig då som du får vänja dig vid. Ja, nu. Får vänja sig vid det, ja. Det grundades av dig och din fru. Absolut. Vad innebär, och nu är du, det är ett entreprenörsdrivet noterat bolag helt enkelt. Vad skulle du säga de stora fördelarna med det? Nej, men fördelen är att vi har byggt upp en organisation som jobbar för oss här, absolut. Det är ju, vi försöker fortfarande driva det som ett familjebolag även om vi inte styr med 30% av bolaget idag. Så att, är det ju så många jobbar för oss så klart att vi är viktiga i bolaget, så är det. Men jag försöker jobba bort det här nu med personal som styr bolaget så jag inte behöver vara på plats precis hela tiden, men sen är man ju viktig så länge. Du berättade på presentationen här, alltså dels har ni avslutat en hel del projekt. Ja. Ni har en hel del som pågår. De känns trygga därför att ni har upphandlat totalentreprenad med fasta priser. Men och ni sitter också på mark, så hur ser du på närmaste åren här avseende projekt? Ja, men vi tittar ju absolut, kan vi bygga bostäder i de orterna som, där det behövs, det är ju det som är viktigt att kunna, det känns som priserna på väg ner på material nu, så det hänger på vad hyresnivåerna kommer hamna här framöver och vad man kan ta ut för hyror, för det är ju yielden och kalkylen det handlar om egentligen. Mm. Det kommersiella, den styr ju egentligen lite vad hyresgästen kan betala och hur starka bolagen är. Mm. Och vi är i regioner som har otroligt mycket olika typer av bolag som är starka. Ni har också tagit in kompetens för avyttring, en tidigare mäklare, om jag förstått det rätt. Vad är det strategi där? Ja, eller avyttring, han som jobbar både med förvärv och avyttring, men han har ju otroligt mycket kontakter så både med naturligtvis avyttring också. Så att, nej, men vi ser väl lite på marknaden vad som händer, men vi är absolut, vi, som vi sa här, vi har rätt kort räntebindning och ser att vi kanske... Vi jobbar ju närmare bankerna. Jag har otroligt långt samarbete med banker och har ytterligare skapat en storbank till i portföljen här nu. Så nu jobbar vi med 3 storbanker och 7 lokala sparbanker och ett bostadsinstitut. Så att vi har jobbat länge med dem så att vi ser positivt på bankerna, absolut. Ja, det blir ju extremt viktigt i de här tiderna. Ni tog upp det en del i presentationen här också. Men om man ska se i övrigt då, i presentationen här, vad skulle du säga är ert starkaste case då som investeringsobjekt så att säga? Menar för vårt bolag menar du? Ja, precis. Nej, men man ska ändå se vår tillväxt med projekt till egen förvaltning och vi bygger ju med projektvinster. Och det kommer klart bli lite svårare med om vi höger gilde här nu, men vi tror att vi... Hyran har varit ganska låga på dem, i alla fall de här kommersiella projekten, och de är villiga att betala mer. För det blir billigare att bygga nytt ändå än att renovera gammalt. Och vi sitter ju på bra mark i de här orterna på bra läge. Och investerarna då, varför är ni ett bra investeringscase? Nej, man måste se oss på sikt, absolut. Vi är lokala i de orterna vi är och starka och vi har flera orter ligger vi före många andra, det kan jag säga. De kommer till oss först. Okej, men då tror jag att jag är nöjd med det här och tack så mycket för att du tog dig tid. Tackar. Lycka till. Tack.